God afton. Jag ska be att få hälsa välkomna hit till Folkets park ikväll. Från folkparkssomrar till utsålda världsturnéer. Hur kunde vi nå dit? Det här, det är historien om hur popmusiken satt Sverige på världskartan. Det har varit en lång väg för svensk popmusik att ta sig ut i världen och den har pågått från stenkaka till Spotify. Den har tagit oss från att vara herrmapor till trendsättare och fört popmusiken från skamvrån till finrummet. Så hur hamnade vi här egentligen? Ja, idag är svenskar på världens topplistor vardagsmat och det har förstås producerats den ena stora hitten efter den andra. Och apropå topplistor, i popvärlden finns det en som är lite viktigare än alla andra. Amerikanska Billboard Hot 100. Så vilken svensk var då egentligen allra först med att ta sig in på denna hitlistornas hitlista? Okej, den första svenska artisten på Billboard Hot 100. Första? Det borde man veta. Och vem kan då vara den första svensken? Det är ett årtal. Säg en ledtråd. Var det någon som var också väldigt stor i Sverige? Kan ha Sputniks. Men Sputniks var ju mer Japan. Det måste väl vara Björn Skifs. Med Hugo Chaka. Det var ju Björn Skifs. Trodde jag i alla fall. Eller? Nej, men det var ju då alltså inte Björn Skifs då, för att det var ju en etta. Ola. Vad heter Olas band? Ola och Janglers låg där med Let's Dance. Inte Sputniks i alla fall. Och inte Ola and Janglers eller? Nej, jag vet. Jag har ingen aning. Var det det? Nej. Men vad heter den låten jag tänker på med han... Harpo. Harpo, ja. Det var inte det Abba då. Var ABBA någonsin en topp? Det kan vara... Basilda Rätthammar. Men det är ju alldeles för långt tillbaka. Alice Babs. Swedanes. De var ju stora i Amerika också, så att jag vet inte. Vad är facit? Ja, Alice Babs med hennes Swedanes är en mycket kvalificerad gissning. Men ska vi vara petiga, ja rent av stränga, så lyckas de bara bubbla precis utanför topp 100 med sin Scandinavian Shuffle. En annan slamkrypare skulle kunna vara den här donnan. Ann-Margret Olsson, ja. Mest känd som den förföriska Hollywoodskådisen Anne Margaret. I början av 60-talet hade hon faktiskt även några mindre hits på Hot 100. Hon föddes förvisso i Jämtland men flyttade till USA och blev amerikansk medborgare redan som barn. Så om rätt ska vara rätt, ja då är hon ändå diskvalificerad. Och det är inte heller varken Sputniks eller Björn Skifs som är först upp på amerikanska singellistan. Hallå, hallå. Hallå, får vi komma in? Non sono mai stata. Hej. Vad skojigt att träffas. Det var ganska länge sedan. Var det inte jag? Jag tror det är jag faktiskt. Det är du. Ja. Sole, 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 vedo dappertutto. Nej. Wow. Siw Malmkvist? Nej, menar du det? Helvete. Vadå, så hon? Det hade jag ingen aning om. Sole, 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 shit. Fan, vilket underbart skivomslag. Jag måste få lukta. Låg den etta? Nej. Den var Nej, jag var först. Ja, du var först. Ja, just det, så var det. Är det sant? När var det här? 1964 pikade på plats 58 på Hot 100. Det har ni inte skrutit tillräckligt med, Siw Malmkvist, eller hur? Vad säger hon om det här? Kommer hon ihåg det? Och det var tal om att vi skulle åka till Tokyo och Amerika. Men jag var faktiskt ganska ointresserad, för jag tänkte det finns tusentals Siw Malmkvist i Amerika. Vad kan jag tillföra? Den som glad är gläder andra. Men en annan förklaring det är att Siw Malmkvist där och då redan har en framgångsrik utlandskarriär.
Förutom att vara drottning av folkparkerna och Sivan med hela svenska folket var hon samtidigt också Die Malmqvist med var och varannan tysk. Inte minst sen hon vinner den tyska Melodifestivalen. Den låten var så populär så att man sammanbanden med mig då. Så om man inte visste vem jag var så säger man bara titeln på låten så. Men Liebeskummer vinner inte bara tyska Melodifestivalen. Det blir årets mest sålda låt 1964. Ja, där och då är Siw Malmkvist större i Tyskland än vad Robin eller Sara Larsson än skulle våga drömma om idag. Riktigt imponerande, inte minst med tanke på att Siw startar sin Tysklands karriär utan att kunna ett enda ord tyska. Nej, jag kunde inte säga någonting. Jag kunde säga Guten Tag, ich liebe dich, auf Wiedersehen. Det var ungefär vad jag kunde på tyska då. Och då sa min manager att Siw, hon är ju så himla bra på att härma. Hon kanske kan sjunga tyska också. Jag fattar inte hur jag kunde göra det. Det var bara läten för mig. Ja, Sivan, hon härmar sig alltså hela vägen till toppen av de tyska listorna. Men att härma sig till hits, det är hon knappast ensam om. Hemma i Sverige är receptet bara lite annorlunda. Ta en utländsk hit, tillsätt en svensk text, skjuts in i skivugnen och vips så har vi fått en svensk toppsklassiker. Ja, många av de där melodierna som känns lika ursvenska som Kalles Kaviar är i själva verket inte ett dugg svenska från början. Det är skönt när mitt Stockholm är grön. Walking my baby back home. Ja, nu är det slut på gamla tider. Ja, nu är det färdigt inom kort. Ain't got time to fix the shingles. Ain't got time to fix the floor. Lyckliga gatan, du finns inte mer. Si divertiva giocare con me. Ja, jösses. Tur att vi ändå har en nationalskalder som Cornelis att luta oss mot. Hejsan morsan. Hello father. Här är brev från Camp Granada. När jag tittar på låttitlar så tror jag att de är svenskar. Mamma är lik sin mamma. Mamma är liksom absolut som cleaning lady. Vad heter den? Sadie the cleaning lady. Sadie the cleaning lady. Ja, kvinnans lott i livet är densamma. Genialt. Jäkla bra text. Fortfarande. Har vi en Grammispris. Det kan man vara stolt över. Ja, Marie Ledin är förvisso en tung och trovärdig spelare i svensk musikbransch. Men i just det här fallet är hon jävig. För den där texten, den är nämligen skriven hemma i hennes vardagsrum. På den tiden hon hette Andersson i efternamn av hennes egen pappa. Branschen brukar han kallas, Stickan. Musikbranschen alltså. En duktig och kunnig yrkesman säger en del. En gangster som manipulerade svenska folket säger andra. Vi försöker att ge folk underhållning oavsett vilket parti de tillhör. Stickan Andersson, ja. En frispråkig nagel i ögat på allt och alla. Men samtidigt den kanske viktigaste arkitekten bakom vårt svenska popunder. Där och då den enda som tycker det är värt att ens skissa på en plan för att få ut svensk musik i världen. Nu är det så här att Sverige är väldigt litet. Och det innebär att det blir inte så mycket pengar. Nej, men jag tror att han alltid ville ut. Sverige var inte tillräckligt. Utan det finns en annan värld också. Men hur kunde då en folkskolelärare från Hova bli musik-Sveriges mäktigaste? Kom hit så bär vi bort orkestern. Tar de en gång till på direkten. Jag har fel, det finns inga märken på den här jävla gitarren. Ja, musiken är ju från början mest en hobby, men det är också en hobby som tar allt mer tid. Tills den dagen fru Gudrun Andersson tvingar sin man att välja spår. För mamma sa till pappa då att vi kan inte ha det så här att du ska undervisa på dagarna och så hålla på med musiken på kvällar. Så nu startar vi ett företag.
Och det blev Sweden Music som var förlaget då. Sweden Music, ja. Även om kontoret till en början är familjen Anderssons köksbord i Tullinge så säger namnet något om visionen. Stickan Andersson, han blir snart en slags handelsresande i hits. Bye. Så Stickans historia var ju att han lärde sig att man köper låtar. Så han åkte runt i Europa och i USA. Så köpte han låtar, alltså copywriter. Så kom han hem och så skulle ju någon skriva texter. Och det blev ju ett himla meck. Och då kom han på att men jag kan ju pröva. Så blev det. Så att han skrev texterna på de låtarna han hade köpt i utlandet. Och så hälsar jag vår första gäst välkommen och det är Lill-Babs. Ja, med Stickans texter blir sångare och sångerskor till folkkära popidoler. Han levererar svensktoppsklassiker på löpande band. Ja, det blir till och med tv-underhållning om hur snabbt han kan plita ihop en text. Kör igång här. Vi kommer att ta tid. Du får börja. Jag sätter igång klockan. Ner med kameran på klockan. Nu får du börja. Tack. Men all låtkommers ger inte bara Stickan pengar. Det föder också en vision om att det faktiskt är möjligt, även för oss i lilla Sverige, att göra låtar för världen istället för tvärtom. Det är bra. Framförallt tror jag att det var viktigt. Han hade ett kontaktnät. Han kände ju alla i Europa och USA, alltså i princip hela världen. Så att han visste hur man gjorde business. Ja, Stickan har kontakterna, så nu gäller det att hitta någon som kan göra låtarna också. Första steget, det tas där så många svenska artistkarriärer startat, i en folkpark. God afton, jag ska be att få hälsa välkomna hit till Folkets park ikväll i Västervik och har här med nöjet presentera Hootenanny Singers. En del blir miljonärer och lyckade affärer. Ingenting för dig och mig. Ja, när Stickan Andersson 1963 startar sitt skivbolag Polar, då åker han till Västervik av alla ställen. Det ska visa sig vara ett bra drag, för där hittar han Hootenanny Singers och sångaren Björn Ulvaeus blir snabbt tonårsidol. I början så tyckte jag att det var ganska obehagligt när folk stirrade efter mig när jag gick ut på gatorna, men nu så har jag blivit så pass van vid det så att jag lägger inte märke till det där. Jag tycker det är helt normalt bara. Kanske skulle sakna det till och med om det försvann. Marianne, och ni skulle bara se. Ja, på den svenska popscenen där är Hootenanny Singers de prydliga svärmorsdrömmarna som sjunger på svenska. Alla andra, de tävlar om vem som är den bästa kopian av sitt engelska favoritband. Varför är du så långhårig? Ja, reta farsan, morsan. Störst av de svenska popbanden är Hepstars. Killen på orgel heter Benny Andersson och ska så småningom börja skriva egna låtar. Men till en början handlar det, som för alla andra, om att härmas. Det var väldigt mycket covers och det var det för de flesta banden. Några skrev ju sina egna låtar, men det var väldigt mycket covers. Ja, i mitten av 60-talet verkar nästan varje liten by ha ett eget popband. Och eftersom det är sällsynt med Beatles eller Stones i folkparkerna så blir de svenska kopiorna nästan större än originalen. Vissa, som till exempel Ola and the Janglers, får till och med nosa lite på internationell framgång. Vad vi behöver idag i popvärlden är glamour. Glamour. Hey baby, want to take a chance? Say that you let me have this dance, but let's dance. 1969 så tar sig Let's Dance upp på världens viktigaste topplista. Ja. Billboards Hot 100. En stor grej ju. Ja, fantastiskt. Vad gjorde ni av det? Ja, nej men vi hade slutat. Ja, det är helt sjukt egentligen. Fast Ola Håkansson är inte ensam om att lägga ner sitt band i slutet av 60-talet. Björn Skifs, varför har du lämnat en grupp? Jag har väl inte lämnat en grupp, utan vi enas väl om att upplösa gruppen helt. Jag tänkte nog att men nu blir det väl nog hem till att jobba på Konsum i bästa fall om jag får tillbaka jobbet. Jag jobbar som dekoratör då på Konsum i Vansbro. Jag tänkte att men det här
det här var väl det då. Vad ska det bli utav mig, mamma? Ja, den svenska popvågen dör ut innan den ens riktigt hunnit börja. Så vad ska det nu bli av alla popsnörerna? Ola Håkansson sätter sig i skolbänken och Björn Ulvaeus, han får rycka in i det militära. Professor Ulvaeus anmäler sig. Jag måste hälsa på de som har såna här prylar på axeln i lumpen. Såna här. Ser ni? Ja, det började med en Cadillac och det blev ett begrepp, Hepstars. Och man kan diskutera dem i det oändliga. Man kan dyrka Hepstars, man kan lyssna på Hepstars, man kan tycka jättemycket om Hepstars. Man kan tycka illa om Hepstars. Men det är nog ganska svårt att bli lika berömd som Hepstars. Ja, när tv-reporten hävdar att inga kommer kunna bli så berömda som Hepstars tycker Benny Andersson att det verkar helt rimligt. Han har förvisso redan börjat skriva låtar med Björn Ulvaeus, men knappast några coola, hippa poplåtar på engelska. Nej, det låter snarare så här. Gamla härliga tid, ljuva 60-tal. Ja, popstjärnetiden verkar som ett avlägset minne, precis som den ljuva, oskyldiga delen av 60-talet. Nu är det istället protester på gatorna, uppror på universiteten och peace and love. Sverige, som tidigare mest varit känt för sina trygga bilar, är nu i omvärldens ögon lika med något helt annat. What has formed the image of Sweden in the United States? To my opinion, it would be sex. The sex films. Sex is painted all over every street and every corner you can see. Ja, den svenska synden är vida omtalad i världen och även de svenska popstjärnorna klär av sig. Och några fler som får jobb när det ska visas naket på bioduken, det är faktiskt våra vänner Björn och Benny. Ja, de gör musik till både Kärlekens språk och The Seduction of Inga. Men det pratar man inte om. Ja, hur det än ser ut idag så är Inga-musiken där och då deras största internationella merit. Det finns nog absolut ingenting som pekar på att de där två låtskrivarna inom bara några år ska nå hit. Ja, ni har nog sett det förr. Kanske det mest visade musikklippet någonsin på SVT. Det brukar heta att ABBA vann med Waterloo 1974 och sen tog de över världen. Men var det verkligen så enkelt? Och var börjar ens historien om ABBA egentligen? Så titta in i min lilla kajuta. Ja, här kommer Björn Ulvaeus gående på en brygga i Smögen. Året är 1969 och Björn han har tackat ja till att sjunga 30-talsslagers i en tv-film. Kanske inte hans hetaste stund i karriären, men det här programmet ska faktiskt ändra på precis allt. För ifrån mig går man hem med valuta. Det kan du ta och skriva upp. För se där är ju Agneta Fältskog på samma brygga. Ja, det är alltså just under den här inspelningen de träffas och blir ett par. I alla visor och all poesi förälskar man sig om våren. Agneta Fältskog, ja. Ett riktigt kap. Vid den här tiden är hon större popstjärna än sin blivande man. Inte minst är hon en av få artister som skriver sina egna låtar. Ja, så hörde jag att de la på stråkar. Och då hörde jag, gud alltså, det är min låt. Jag fattade inte att det var sant. Just den känslan att det är någonting som jag har skapat. Som det sitter en massa människor och spelar på. Jag håller till höger, Svensson. Men frågan är om vi ens gjort den här serien eller haft ett popunder att prata om det inte vore för att Sverige ställer om till högertrafik. Jag håller till höger, Svensson. Malmö har aldrig någonsin upplevt en sån våldsam trafik. Det verkade som om alla Malmös bilister var ute och högerkörde. Snälla Svensson. Ja, det låter kanske långsökt, men 3 september 1967 är datumet för den historiska omläggningen. Och för att bevaka det hela, ja, då är det maratonsändning av Hylands hörna, nyheter, trafikinformation och såklart lite underhållning.
Folk som tävlar, folk som reser, folk som jubilerar och folk som reser igen ska vi ha. Ja, samma dag ställer en tvåbarnsmamma från Eskilstuna upp i en talangjakt. Vad hon inte vet är att första priset är att få sjunga live i tv. Här kommer alltså dagens segrarinna, Anni-Frid Lyngstad. Vad har ni för yrke? Jag är gift och har 2 barn. Det är mitt yrke. Det var en ledig dag, så fylld av välbehag. Skulle ni nu vilja få en start? Säger man väl aldrig nej till, tror jag inte. Hur ska ni göra med de där 2 små då? För de måste vara väldigt små. Ja, han kan ju hjälpa er. Man kan ju hjälpa er att ta hand om dem. Ja, det gör han sig. Om det nu skulle bli så att det blir mera sång för er del. Ja, mer sång blir det. Inte minst när hon dumpar sin man och blir ihop med Benny Andersson. Och snart tar både Björn och Benny med sig kärleken även till jobbet. Men än så länge är de långt ifrån melodifestivaler och topplistor. Väldigt långt. För när de gör tv-debut som kvartett, ja då är det här på en salon. Ja, under namnet Festfolket med en misslyckad krogshow innanför västen drömmer de om Kalifornien. Ett första stopp blir dock som pausunderhållning i Vi i femman. Ja, nu är det halvlek och lagen ska byta plats och under tiden så tänkte vi bjuda på lite underhållning. Vi har 4 glada ungdomar här som ska sjunga någonting. De heter Agneta Fältskog, de heter Anni-Frid Lyngstad, Benny Andersson och Björn Ulvaeus. People need hope, people need loving, people need trust from a fellow man. Ja, det låter som ABBA, ser ut som ABBA, men de heter än så länge inte ABBA. Nej, faktum är att när de försöker lansera just den här låten i USA, ja då är det på Playboy Records under namnet Björn and Benny with svenska flicka. Ja, det var ju det här med den svenska synden. Det går i alla fall inget vidare och nu finns det bara en väg kvar, Melodifestivalen. Nej, men det var det enda språngbrädan som fanns. För jag tror att Stickan, Björn och Benny pratar jättemycket om det här. Liksom, om vi vill nå ut, hur gör vi då? Och det fanns inget annat sätt. Så liksom, det här är det sättet vi kan nå väldigt många på. Så. Ja, målet det blir Eurovision och första försöket den här. Ja, låten blir förvisso en stor hit på svenska topplistan, men i Melodifestivalen, ja, där är den chanslös mot... Dina bröst är som svalor som häckar. You're the summer like rose in you. Summer with rose in you. Ja, konkurrensen även på hemmaplan blir allt tuffare. De är knappast ensamma med popdrömmar. Vem vill inte bli en framgångsrik och firad artist? Här är Ted Gärdestad, som är en av de få som får en chans. Björn och Benny har inte tid att sörja någon förlust. De har ju fullt upp med att förverkliga andras popdrömmar. Gjorde inget annat. Vi slutar bara så. Mitt i allt försöker de också bjuda in han popsnöret från Dalarna till Polarfamiljen. Det var faktiskt så här att Benny Andersson, han visste att jag letade i skivbolag. Så han sa, du ska hänga med upp till Stickan här. Det är klart du ska vara hos oss på Polar. Så vi knallade upp där och kom in på Stickans kontor. Och han sitter med alla telefoner naturligtvis och säger, nej, vänta. Och sen så är han klar och säger, ja, men vad kommer du här med Björn Skifs? Han kommer aldrig att sälja en platta i hela sitt liv. Nej. Och så börjar han ringa igen sådär va. Så att det blev det ingen napp. Men istället för Polar och Stickan får Björn Skifs chansen i en annan studio. Björn, kan backa upp och ta bara just innan refrängen här så får vi repa det. Ja, välkommen in i spelet Bengt Palmers, ung skivproducent och stort Skifs-fan. Han har egentligen alltid varit besatt av hits, så vill man ha koll på det senaste inom popmusiken, ja då är det London som gäller. När man på den tiden var i London så visste man att en gång i veckan så sänder BBC ett tv-program som heter Top of the Pops.
I Sverige sändes det inga tv-program om pop överhuvudtaget. Så det där ville jag se. Och i det programmet så uppträdde Jonathan King med sin version av Hooked on a Feeling. Och vad jag hörde i den, det var ju att så här har ingen annan låt börjat. I can't stop this feeling. Och den såg ut så här. Det är ju fantastiskt. Girl, you just don't realize what you do to me. Ja, Bengt köper med sig en singel hem och när Björn Skifs och hans Blåblus något år senare behöver fylla ut sin live-repertoar, ja, då blir låten snart en given favorit. Ja, med Björn Skifs röst hittar Hooked on a Feeling hem. Att den egentligen är en cover på en cover, ja, det spelar mindre roll. 1973, det är ett enda långt... Det var första gången etta på 10-topp naturligtvis. Så att det var på den tiden, det var häftigt alltså. Ja, det var ju så högt man kunde gå. Ja, det var det. Men det fanns ju inga vidare planer för den där. Fast det där är inte riktigt helt sant, för gubben till vänster i bild, han vill nämligen något mer. Vänta lite nu. Den här inspelningen, den borde kunna ges en chans i engelskspråkigt land, framförallt i USA. Ja, beväpnad med skrivmaskin, vinylsinglar, kuvert, frimärken och inte minst hybris, så ger sig Bengt Palmers hösten 1973 ut på ett omöjligt uppdrag. Att få låten utgiven i USA. Dear Sirs, enclosed please find the recording och bla bla bla. Ja, det kunde lika gärna varit flaskpost. Palmers, han skickar skivan till varenda amerikanskt skivbolag han kan hitta. Jag visste inte om det här som du höll på att fiffla med. Utan vi var ju på turné och sådär och han höll ju på med sitt och det helt plötsligt så... Wow. Så kommer han och säger, ja den är ute nu. Jag var då ute. Ja, den är utgiven i USA. Ja, alltså jag fattar ju ingenting. Ja, mot alla odds. Till slut är det i alla fall någon som öppnar paketet från det kalla Norden och ger Hooked on a Feeling en chans. Det var ju ett stort mått av hybris från min sida att ge mig ut. Därför du inte sa någonting till mig. Jag blandar inte in mig i det här, för jag har ingenting med det att göra. Ja, skrattar du. Men man kan faktiskt tro att Björn inte vill ha något med det här att göra. För när den osannolika drömmen blir sann, när de lyckas med det som ingen annan svensk artist varit i närheten av, när Hooked on a Feeling börjar klättra högt på självaste Billboard-listan. The way that record is moving, I have a feeling it's going to be number one. That went from 38 to 21 to 14 to number 7 this week. Blue Swede with Hooked on a Feeling. Ja, då är Björn så långt ifrån amerikanska poplistor man kan komma. Kom allihopa, bilda en ring. När den väl började hända, då var jag på turné med en musikal. Jag minns speciellt den gången när den hade gått upp på 6:e plats, tror jag det var. Då är vi i Västerås och spelar Godspell. Så kommer det någon och en vaktmästare av något slag och säger du det är telefon till dig. Ja, men alltså allvarligt, jag ska in på scen alldeles strax. Jag vill inte ha någon telefon nu. Jag tror att du ska ta det här, för det är från Amerika. Ja, då är det Al Corey, kommer du ihåg honom? Ja. Någon PR-chef där på Capitol då, som skäller ut mig för att jag inte är i USA och gör promotion för den här plattan. Get your white ass over here! Det var liksom så, och jag kan inte, jag ska in på scen nu. I'm in Västerås, för fanken. Man måste ju säga till Al Coreys försvar att han hade rätt. Han hade väl rätt naturligtvis. Jag skulle inte ha varit i Västerås då, jag skulle ha varit där. Ja. Man kan väl säga så här att det inte fanns någon plan när Hooked dånade upp för listan i USA. Det var ju inte så jävla konstigt på ren svenska, eftersom det var otänkbart att detta skulle hända egentligen. Men ibland händer det som inte ska kunna hända.
Den 6 april 1974 landar Björn Skifs allra högst upp på världens viktigaste topplista. Och jag fattar ju fortfarande inte, vadå etta? Vadå USA? Nej, jag förstod inte. Det var ju liksom overkligt. Ja, utan att ha lyft ett finger. Inte illa för någon som bara några år tidigare blivit utdömd av den mäktigaste inom svensk musik. Men jag kan väl säga det att när vi då hamnar så småningom på första plats på Billboard-listan, det var den första jag tänkte på, det var Stickan Andersson. Det var lite kul. Men Björn Skifs var knappast ensam om att tänka på Stickan Andersson. Ja, det här råkar vara precis samma lördag som ABBA ska representera Sverige i Eurovision. Ett ABBA som där och då är totalt okända utanför Sverige. Lyssna här bara. These are the ABBA group. Born, Frida, Anna, who's just beside her with the long blonde hair, and Benny. If you can work that out, that's why they're called ABBA, because in fact it's Benny, Born, Annie Fried and Anna. Their song is called... Oh, and it's Napoleon! No wonder their song is called Waterloo. This is ABBA for Sweden. Watch this one. Jag tycker det går inte nog att understryka det här fullständigt osannolika att det händer samma fucking dag. Ursäkta min dåliga norska, men det är precis vad det gjorde. Ja, första gången Sverige vinner Eurovision och första gången vi toppar Billboard. 2 helt osannolika triumfer. Och det tycker jag, något förmätet kanske, men att det svenska musikundret har en födelsedag. Och det är 6 april 1974. Har du bestämt det nu? Det har jag enväldigt bestämt. Bra, men då har vi något att hålla oss till. Ja. Med en enkel tulipan på bemärkelser. Så hur firades då denna storslagna dag i svensk pophistoria? Ja, i SVT:s arkiv nämns inte ens Blue Swede och Billboard. Nej, och jag fattar inte det, för det är ju så gigantiskt att ha en etta i USA. Att man inte liksom pratar mer om det. Men ABBA och Stickan Andersson, de får åtminstone göra en segerintervju. Förra året så gjorde ni en slager om hur man ringer till varandra. Det här året gjorde ni en slager om hur 40 000 människor dog. Nej, det var väldigt cyniskt uttryckt, därför att det var ju inte alls meningen, utan Waterloo intervju med Stickan står ju för någonting som har hänt i historien. Det har ju inte alls någonting med människor som dog. Det var verkligen att vinkla grejen, jag måste säga det. Nej, jag vet att Stickan var jätteupprörd på det här. Han tyckte det var en jävla idiotisk fråga. Men ABBA och Stickan, de kan trösta sig med att hela Europa redan nynnar på Waterloo. Och snart så ska de få svensk konkurrens. Ja, hösten 1974 är faktiskt det hetaste svenska namnet på de brittiska topplistorna någon helt annan. Nu har hon ett champagneglas där igen. Det är typiskt Silvia. Vi har icke rökare fönster. Jo, förstår ni. Det har blivit 70-tal och i jakt på solen så åker hela Europa på charter. Inte minst till Spanien. Ja, och i Belgien där gör man till och med en låt om den spanska turistboomen. Ja, en belgisk låt på flamländska om Spanien. Det låter lite som ett EU-projekt. Låten den sjungs dessutom in på alla möjliga språk och när det är Sveriges tur, ja, då hamnar den alltså hos Sylvia Vrethammar. Jag minns inte faktiskt exakt när jag hörde den första gången. Jag minns bara att jag inte tyckte om den. Det var lite för mycket bompa så här. Jag var nog inne just då också i en annan känsla av vad jag skulle sjunga så. It's the wrong song and the wrong style. Though his smile is lovely, it's the wrong smile. Men hon var ju jazz. Hon gillar ju jazzgrejer och hon gillar ju lite på svenska var det ju så här Lill Lindfors-varianten liksom på något sätt. Och det där var ju inte mycket, det där kan jag tänka mig, det var inte det som jublade när hon gick in i studion och körde den. Och sen så kände jag så här, okej, det här är en hit. Det är ju en given hit, så kände jag ju.
Så nu kör vi den. Swish, bara in i studion på Europafilm. Några tagningar så var det klart. Jag har varit på semester i Marbella och bara tänker och drömmer spanjol. Och så kände jag också att den passar mig. Det temperamentet som jag har stämmer med låtens komposition och hur jag dansar med min spanska hatt. Och, alltså det passar mig. Så här ni låter min musik. Viva España. Ja, Sylvia hon ångrar sig knappast när låten toppar Svensktoppen. Men det ska komma mer. På Chans har hon nämligen sjungit in en version på engelska och plötsligt så står hon i Englands viktigaste listprogram, Top of the Pops. To a really nice Swedish lady called Sylvia. And she's in at 28 this week with her new single, Y Viva España. And here she is, Sylvia! Den gamla hatten från Karl Gerhards kostymatelier. Back in those balmy days. När jag berättade det Så mycket bättre så satt alla artister så här. Har du varit med i Top of the Pops? Viva i Spanien. Vilket år var det? För det var ju lite så här, kan man verkligen Spanien? Det var ju lite tveksamt här med Franco och hela den grejen också. Ja, hur oskyldigt den kan låta med en hit om den spanska solen så råkar det här sammanfalla med ett politiskt uppvaknande. Francos fascistregim den har förvisso härskat länge. Men några uppmärksammade avrättningar gör att volymen på omvärldens protester de ökar. Inte minst i Sverige. Fantastiska är ju att detta fortsätter. Att dessa satans mördare ska få hålla på som vi sker. Ja, i Olof Palmes Sverige tar vi ställning. Det pratas till och med om turistbojkott. Ja, är det någon gång i hela världshistorien som man inte vill sjunga Heja Spanien så är det just där och då i mitten av 70-talet. Det var ju precis den absolut sämsta tiden den kunde ha kommit. Det var inte politiskt korrekt liksom då under den perioden. Och det var ganska lustigt att det inte var det, för att det var ju en superhit. Det var en 2 i England. Ja, jag har levt i min fantasi och trott att den kom på andra plats, men det gjorde den tydligen inte. Utan jag har fått nöja mig med att det nog var 4:e plats, men att den låg ju nästan 8 månader på listan. España, por favor. Ja, låten vägrar lämna topplistan. Snart bokas det på en turné och till premiärkvällen i Birmingham, ja, då är även SVT på plats. Vad tycker du själv om att sjunga något som kan uppfattas som en hyllningslåt till Franco Spanien? Ja, det är klart att jag känner ju bitvis leda inför det här. Att det blev så, att det blev den låten som inledde en sån här grej för mig i England. Men jag får ju lov att bara se det i vitögat att det har blivit så för mig. Och jag får stå för det, för här känner jag att jag måste ha den med. Jag kan inte komma hit och säga då efter nästan 500 000 plattor att jag sjunger inte den låten. Bra, Sylvia. Jag tycker inte jag kan det. Jag bestämmer mig för att visa att jag var lite trött på alltihopa det här. Så att jag ändrade texten. Och jag sjöng No Viva España istället. Dagen därpå så har jag första sidan i Daily Mirror med bild också. Så står det Swedish pop singer gives Spain the bird. Men den protesten togs inte så mycket upp här i Sverige. Men sen fortsatte turnén med rätt text i alla fall. Spanien blev så småningom demokratiskt och svenskarna kunde åka till Mallis och ha grisfest med gott samvete igen. Och så Sylvia då. Ja, några mer engelska hitlistor blev det inte. Istället återvände hon till jazz och samba och blev inte minst stor i Tyskland. Och låten, den lever såklart också kvar. Med tiden har den dessutom blivit så där harmlös som det kanske var tänkt från början. Jag la den ju på hyllan ett tag sen för jag tyckte det blev någonting som kändes bara obehagligt efter ett tag. Men om någon ber mig sjunga den idag så gör jag ju det med glädje.
Men hur gick det egentligen för Björn Skifs? Borde inte han och de andra i Blue Swede vara firade popstjärnor i USA vid det här laget? Ja, efter den där historiska Billboard-ettan och ytterligare en topp 10-hit så borde det ju såklart vara läge för det hetaste nya bandet i USA att åka över och skörda framgångarna. Men riktigt så enkelt ska vi inte ha det. Vi sa ju själva att nej, men vi kan inte komma förrän i augusti, slutet på augusti. Nej, varför det? Nej, det är för att vi har ju för fanken kontrakt här, massor. Vi har väl säkert en 30 folkparker vi måste klara av i sommar. Det kan inte komma vad som helst emellan där. Det ska vara någon stor grej det i så fall. Nej, Hollywood får vänta till förmån för metropoler som Simonstorp och Gamleby. Sen åkte vi över och då hade det naturligtvis svalnat, som ju saker har en tendens att göra i den här branschen. Nej, de ville ju göra oss lite exotiska och ville göra oss till vikingar. Hela scenbygget skulle vara som ett skepp, ett drakskepp. Det var bara att det fick inte plats på flyg när vi skulle åka på turnéer. Så vi fick ta med seglet och spänna upp på scen bara. Så det var det enda. Det var lite, ja, faktiskt. Spinal Tap över det hela. Det kändes så ibland i alla fall. I've been so many places in my life and time. Vi var så trötta på alltihopa för att det kändes inte rock'n'roll. Det kändes fel, va? Så att på vägen ut till någon ö där åkte vi färja över, skulle gigga. Då pratade vi om halvt på skoj, halvt på allvar. Ska vi inte kapa färjan och ta den ända hem istället? Så vi får komma hem. Var är ni, folkparker, svenska folkparker, snälla? If you were to ask an American, Christmas 1974, who's going to be the big Swedish act of 1975, they would have said Blue Swede. But they vanished without trace. Isn't that funny? We finally got a phone call. Ja, det här är Paul Gambaccini, amerikanen som kallats professor Pop på båda sidor av Atlanten. Inte minst då i England där han presenterat listprogram på BBC sedan 70-talet. Och han ser att det inte bara är Blue Swede som försvinner från listorna. Nej, även ABBA har problem att följa upp sin vinst i Eurovision. So when ABBA won the Eurovision Song Contest, you had no idea they would become an important act because most of the people who won the Eurovision Song Contest did not become important artists. And with ABBA, of course, there was no guarantee that this was the beginning of the gravy train because it was hard for them to get another hit in England. It took a year and a half to get a top 10 hit. Where are those happy days? They seem so hard to find. Det är alltså i det läget ABBA befinner sig hösten 1974. Det går faktiskt ganska knackigt direkt efter Waterloo. Ja, innan det börjar hända saker för ABBA hinner Anne Frid till och med extra knäcka som körsångerska på en annan svensk världshit. Movie star, oh movie star, oh, oh. You think you are a movie star, oh movie star. Can you believe it? Amazing music there. From Harpo, a Swedish gentleman who's going to have a big hit in Great Britain. If I've got anything to do with it, he most certainly will anyway. That's his new release. It's called Movie Star. Men en av nycklarna som ska få det att lossna för ABBA, det är musikvideon. ABBA were the first act to realize, why do a tour when you can send the video out? This series of clips with Lasse Hellström got the attention of the world. I mean, everyone who lived through that time period would know what I meant when I said the ABBA shot. The ABBA shot is the two girls standing at 90-degree angle. Mamma mia, here I go again. My, how can I resist you? Wham! Suddenly they're off to the races and they have to keep up with themselves. Ja,
Ja, när det kommer till listplaceringar då är ABBA nästan omänskliga de närmsta åren. Från Mamma Mia till Take a Chance on Me. Under 2 år blir de etta på Englandslistan varje gång de släpper en ny singel. Eller förlåt, Money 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 blir bara 3. Ja, hur som helst, det är ett kreativt flöde och en radda med hits som är svårslagen än idag. Kusinerna från landet har inte bara anlänt i popens hemland, de har tagit över fullständigt. Vi har sålt nästan 600 000 av vår nya LP i Sverige. 200 000 i Danmark, 800 000 i Australien, 450 000 i England, 300 000 i Tyskland etc. At the moment probably they're the biggest phenomenon in the pop world, yeah. Abbas senaste lär enligt engelska förståsigpåare bli världens genom tiderna mest sålda LP-skiva. De pengar, observera det, som blir över sedan vi har betalt personligen 80% skatt och sedan företaget betalt 56% skatt. Så det är väl i första hand konungariket Sverige som tjänar en del pengar, tror jag, på oss. Kan ni flytta lite längre framför tvn där då? Why do you think they are that big around the world? I think it's because they're the only group that's actually giving the world good commercial pop music that means 1976. Because all the other commercial pop goes back to 1975. Agneta, Bjorn, Benny, and Annifred, you can start packing. This week, you've got the most popular song in America. ABBA is a phenomenon for one important reason. They are the first rock or pop music group to make a great hit on the international scene that has not come from either the United States or Great Britain. Hello, nice to see you. Nice to be back. Good to be in Japan. Hello. Kan vi flytta på dem lite grann så vi kan gå? ABBA i jätteformat på Sunset Boulevard i Hollywood. ABBA, den mest sålda gruppen i skivindustrins historia, står det på reklamskylten, som är den största man kunnat uppringa i hela Hollywood. Arrival, the fabulous new album by ABBA. Man har på 3 år sålt fler skivor än någon annan popgrupp sedan Beatles. Totalt 30 miljoner singelskivor och 14 miljoner LP till ett värde över disk av cirka 500 miljoner kronor. Det här är 3:e julen som namnet ABBA betyder någonting mera än fiskbullar på burk och kaviar på tub. Det är 3:e julen efter Waterloo. ABBA har konserverat musik på både guld- och silverplattor världen över. Ja, vi kan förstås rabbla topplisteplaceringar tills korna går hem. Men ibland finns det andra saker som tydligare visar på genomslag. Polen är kanske inte världens mäktigaste skivmarknad. Men frågan är om passionen för ABBA där ändå inte är på en helt egen nivå. Vi lämnar över till SVT:s Eva Sjöberg i Warszawa 1977. Ja, det finns många sätt att utnyttja ABBAs popularitet på. Och här på centralstationen i Warszawa har vi ett annat exempel. De här förvaringsboxarna, de kunde för en tid sedan en uppfinningsrik tjuv öppna hälften utav dem. De låses nämligen med en bokstavskombination som man väljer själv. Och hälften utav dem, de var låsta med samma kombination, den här. Ja, i Polen räcker det inte med att bara älska ABBA. Nej, man får inte ens tycka illa om dem. Otóż macie państwo przed sobą przykład człowieka, który z racji niepochlebnego pisania o Abbie stracił pracę. I po tych felietonach, uznając, że występuje zbyt jaskrawo przeciwko obowiązującemu gustowi, Ja, den polske journalisten Andrej, han borde kanske sökt musikpolitisk asyl i Sverige istället. För är det någonstans han kunnat kritisera ABBA, ja då är det i bandets eget hemland. ABBA? ABBA, det är en showis då. Ingen vidare. De är för kommersiella. Skit. Det är inte din musik. Nej, skit. Ja, hur omtyckta ABBA än var utomlands så gick de emot allt som kunde anses som god smak på hemmaplan. Det var dålig musik, det var uselt, obegåvat, plastigt, kommersiellt, skräp, slit- och slängmusik som ingen skulle lyssna på ett halvår senare.
Det var den allmänna synen på det. Så ingen köpte ju ABBA-skivor. Ändå såldes det 500 000 varje gång i Sverige. Men om du frågar folk på gatan så är det ingen som hade en ABBA-platta. Det är märkligt också. Ja, på 70-talet demonstrerar svenskarna mot krig och diktatur. Men när ABBA fixat Eurovision Song Contest till Sverige, ja, då blir det protester även mot Melodifestivalen. Den politiska vänstern är stark och deras musikrörelse, Proggen, anordnar en alternativ melodifestival som direktsänds i SVT:s andra kanal samtidigt som den stora Eurovision-finalen går i ettan. Och här kommer ABBA i kläder och plast, lika döda som cellkonserver. Nej, i Proggens Sverige ska musik vara politiskt, inte något man tävlar i och absolut inget någon ska tjäna några pengar på. Ja, det var fult. Det var riktigt fult. Och fulast var ju ABBA, naturligtvis, som var otroligt kommersiella och det fanns ingen äkthet hos någon av de här popartisterna som höll på då, det vill säga vi andra. Och protesterna, de får effekt. 1976 deltar inte ens Sverige i Melodifestivalen. Grammy-skalan, den har redan lagts ner och så småningom blir det inte ens topplisteprogram i radio. Och även om ABBA flyger över Atlanten så slipper de inte frågor om pengar. De som skriver om det här har glömt bort var det en gång började. Och att de här pengarna som det skrivs så mycket om skulle aldrig ha kommit in om inte den kreativa sidan hade funnits. Och det är det det är. Det är det det handlar om för mig och för oss allihopa. Att vi är 4 vanliga människor som jobbar med någonting som vi har haft turen och lyckan att lyckats i. Som vi dessutom tycker så vansinnigt mycket om. Och vi har känslor och vi blir sårade om vi blir påhoppade varenda gång och det bara blir snack om pengar. För vi är stolta över det vi presterar. Och det är det som vi vill ska komma fram. Och det är det vi vill prata om. Inte pengar. Stjärnor och pengar hör emellertid ihop och miljonrullningen är redan igång. Knut Stålberg för Rapport i Hollywood, Los Angeles. Ja, den enda som är mer kritiserad än ABBA, det är deras manager. Stickan Andersson, han tycker folk är dum. Producerar romantik. Men kärleken är stark så Stickan får en spark som passar ett cyniskt svin. Men Stickan Andersson, han tar påhoppen med lite större ro. Nej, jag tror att det sporrar honom, liksom, faktiskt. Alltså det var inte så farligt ändå för att liksom, han fick så otroligt mycket uppskattning utifrån, alltså internationellt. Och där var det ju ryggdunk och vad du är duktig och grattis och vad fantastiskt. Och det är ju rätt lustigt att läsa världspressen då som till exempel den amerikanska fackpressen som höjer ABBAs nya LP till skyarna. Och som i vissa tidningar här då har varit kritiserade. Det är då det där uppkommer som man ibland säger att Sverige är en ankdamm. Och jag påstår att vi är på väg att bli ett akvarium. Ja, det har hunnit bli 80-tal när segertåget ABBA rullar in på stationen i Sverige igen. Turnerandet, det är slut, men det finns låtar kvar att göra. Och när albumet Super Trooper ska få ett omslag, ja, då slår ABBA på stora trumman. Det anordnas stor fest med akrobater, svärdslukare och så en och annan gammal bekant popstjärna. Det är knappast inget som någon tänker på där och då, men så här i efterhand framstår det lite som sista festen med gänget. So here are the 2 last albums, and they tell the story. Super Trooper, a group at its commercial peak, they are literally basking in the spotlight. It's show business, they're on top.
Then the next and last album, here they are in a darkened room. The shadows are bigger than they are, and they don't look happy in the least. They look rather apprehensive about the future. You can tell they're riding high, they're going away. Ja, kanske hade det räckt med att lyssna på texterna. ABBA som hånats för att vara plastiga är plötsligt mer personliga än någonsin. Tydligast blir det kanske i skilsmässolåten The Winner Takes It All. Whether Bjorn meant it that way or not, everyone interpreted it to be a colossal act of courage on Agnieszka's part. That this is her divorce song, and oh my God, how dare she be so brave. I don't want to talk about things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. När vi träffades tidigare idag så sa ni att ni avskyr traditionella, platta frågor som ni har svarat på tusentals gånger. Så att jag tänkte fråga, när spricker ABBA? And the papers recently have been full of stories that you're going to split eventually. You're not. No. Fast vad de än säger så är det här sista gången vi ser alla 4 abbor tillsammans i en tv-intervju. 10 år efter att de var pausunderhållning i Vi i femman är nu varje steg de tar en världsangelägenhet. 400 miljoner sålda skivor och 2 skilsmässor senare kan vi konstatera att tiden i ABBA inte bara förändrat Agneta, Björn, Benny och Anne-Frid. Nej, den har också ändrat omvärldens bild av Sverige. Landet som bara härmade och översatte vad andra gjorde kan nu plötsligt nå ut i världen. Allt sedan den där aprilkvällen 1974. Innan det här magiska datumet 6 april 74 så var det ju, nej det går ju inte. Det går ju inte. Är du dum i huvudet? Du ska inte tro att du är något och så vidare va. Det här var sagan om killen från Hova som lyckades i livet, blev rik och berömd, mäktig. Sweden became first division, which no one had anticipated. Well, actually, if someone gives you a record and says this is from Sweden, you have to at least listen to it and take it seriously. Det påverkade hela musikbranschen i Sverige. Alla som sysslar med musik. På skivbolagen, artister, låtskrivare, producenter. Plötsligt var det ju möjligt. Vi fick lite bättre självförtroende helt enkelt. Det kom nya ungdomar, nya generationer. Och de visste ju, fan, ABBA kunde ju. Och Björn Skifs, eller vad han heter, han kunde ju också. Det kan du lära dig lätt som helst. Kolla, kan gå runt. Lätt. Jag kan hålla i pekfingret åt. Det går. Du bara titta i historieböckerna. Bara slå upp. 6 april 74. Haha, där står det. Det går. En gång till samma grej. Ja, men det där låter ju busenkelt. Bara för nästa generation att ta över hela popvärlden. I teorin, ja. För märkligt nog blir det tvärtom länge nästan helt tyst från svenskar i popvärlden efter ABBA. Mer om det i nästa avsnitt om det svenska popundret. Inte illa. Kan du göra det själv nästa gång?